Och tjena, jag heter Carl-Bertil. Vad heter du? Jag heter Klaus-Kent. Ja, vi är bröder. Och vi kanske syns förresten. Ja. Men han är ful som fan. Det är den som är ful. Okej, okay, det är det. Nu är jag jävla måste jobba. Är det jävla kindapa? Mm. Äta hans båda. Gud vad tunga två där. Ja, 2 kilo direkt från Mazzocchio. Landsvägen med det. Det här tar ganska lång tid kan jag säga. Åh, jag tar något annat. Aj, det där var slut som fan. Titta på den här. En bomb! The bomb has been planted. Ja, nu är det nog slut för idag. Okej, grabbar, dumma gruva på ett. Nu är det dags att sluta. Ah, det är för jävlar, jag är kissnivå. Jag tror hon ska gå på toa. Okej. Vänta på mig när jag åker. Ja, det gör jag verkligen. Vad fan, det hette. Bli klar någon gång. Tar du ut med pengar då? Nej. Ja. Vilket fint hus jag har. Ja, det här är en sån här mangalinapa. Den är död. Nej, det går. Jo, den är visst död. Varför jag är allergisk på den till du säger att den är död? Jo, den är visst död. Nu ska jag bli min superhjälte. Han är ful som fan. Han har. Jag nyser ju. Jag nyser inte. Achu. Haha, jag blir att. Solobi. Nej! Ah, han kan flyga! Han är ful som fan. Ah, men fan, nu måste jag hem och spela mitt Game Boy Pocket. Hejdå. Vad ska man göra? Jag leker lite med den här konstiga. Han är ändå ful som fan. Men vi ska sluta för dagen.